Alice. Och den, alltså var man ska somna, var svårt att somna, då ska man ha extrakt av det här. Och katter är väldigt intresserade av den här roten. För det luktar hormoner från brunstiga honor. Så katterna. Så om ni tar en sån och prövar på en katt ska ni få se effekten. Alltså valeriana och officinalis. Vänderot. Och den blir rosa här, den är inte utslagen än. Ja. Och gärna mer av sånt här infall, det är fantastiskt. Och så småborre här, det är med medicinalväxt. Småborre. Men fåblad. Ja, den är ju ändå. Fåblad. Den har ju det, ja. Det är ju så mycket. Men det är kul, det är ja, just det. Det beror på betraktare. Jag såg det där långt framme. Älgräs finns två arter. Älgräs, eller Filipendula ulmaria heter den här på latin. Och den andra heter, det är brudbröden som är vita överallt på lite torrare mark. Den heter Filipendula vulgaris. Vulgaris betyder ju vanlig, va? Men det där är väl älgräs, vanlig älgräs. Va? Det är väl vanlig älgräs? Ja, älgräs, ja. Ulmaria. Groblad, vitmans fotspår. Det är rätt intressant. Så att i Amerika så hade de ju med sig groblad och då kunde de se att vitman hade gått fram. Av brudspåret. Brudspåret finns ja. Och jag tror det skulle vara, jag tror det är kärknipprot där ute. Det vita, vad är det? Ja, det är den här. Den borde vara. Det finns några på närmare håll, några kärknipprot. Där borta har du några av kärknipprot. Ja, det är det. De är det. Men när fersnas det för hårt i en mark, då tar det för mycket, va? Och då har det motsatt effekt mot att hålla. Det är något stöpigt, men det blir ju serigt. Mm. Det är nattigt. Jag vet inte. Det var fint för att åka det. Men det här är väl kärknipprotten här nere? Ja, här är kärknipprot. Ja, just det. Men det här svärre då? Och brudspår. Vad är jättefina. Är de vita som kärknipprot? Ja, de är väldigt fina. Det är en humla eller en liten bi som pollinerar dem och då åker läppen upp så de blir instängda på något pollen. De är så väldigt vackra för de växer så glest på stängen så att de blir dekorativa. Det andra är ju orange utan att de går ihop.